62 funktionen f av x, jag skriver det, är lika med 2x. Och därmed 7, bestämmer x så att f av x är lika med 17. Så är vi A, f av x är lika med 17. Alltså den här, hela den där är lika med 17 om man ser så. Så har vi 17 är lika med 2x. Och därmed 7. Så ni ser att det är ekvationslösning som vi subtraherar båda led med 7. Så har vi 2x är lika med 10. Vi drar båda led med 2. Så har vi x är lika med 5. B. Har vi f av x är lika med 25. Så har vi 25 igen då. Är lika med 2x är därmed 7. Om det är svårt för er att uppfatta den. Ni kan byta platsen. Ni kan göra så här. 2x är därmed 7 är lika med 25. Då är det lättare för er. Eller för mig också naturligtvis. Så drar jag båda led med 7. Så är 2x är lika med 18. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med 9.